alle vor Kumpels, dass wir haben den Gong. So mit dem Horridor. Und was sagt ihr zum Ende? So berichtet die Opel. Müssen wir rein. Yes. Han var ensam ute och gick den kvällen. Och jag trodde aldrig då att han skulle gå på smällen. Han gick ner för gatan och över bron. Men han stannade vid en bänk för att han skulle knyta skor. Av en konstig anledning känner han sig iakttagen. Han inte tänker innan någon slog honom i magen. Han fick en spark, två sparkar, tre. Han gick i golvet, slaget i himmelen på grund av gott och våldet. De rånade honom, sparkade honom, han var medvetslös. Slaget i himmelen på grund av hans spö. Hans nära och kära, de fattade ingenting. Idioterna som gjorde det, de åkte aldrig in. För det är svårt att tro, men det är så det ser ut idag. Jag blir fett lack för det här är inte bra. Dagens bild på mig att fälla en tår. Vila i frid till dem som blev dödade igår. Nästa vers handlar om en tjejkompis jag en gång hade, som var med om någonting som ingen vill gå igenom. Men lyssna på andra versen. Yes. Klockan var 12 och hon var utomhus. Det var mörkt så hon såg inte så mycket ljus. Hon var på väg hem, hon hade varit på stan. Träffat lite kompisar, hon log och var glad. Hon tittade över sin axel, såg en man en bit bort. Han var skum, långt hår och väldigt kort. Hon började gå snabbare, men han gick efter. Hon gick snabbt ner för gatan och sedan ner till vänster. Han följde efter henne, hon började springa snabbt. Men killen han var snabbare, han hade i fatt. Han drog med henne in till en gränd. Han steg av henne kläderna och våldtog henne sen. Han hade förstört hela hennes liv. Efter denna kväll skulle hon aldrig bli sig lik. Hon ville inte leva, hon såg inga skäl. Hon satte kniven mot halsen och togs från denna värld.